Oh, bravo, bol. Snap, bol. Yes. Kan dribla. Pass. Thank you.
Nettetti. Ancora, vedi. Eia! Sì, finisce. Fin ball. Yes. Thank you.
Avslutning. Så ja. Det går, ja, det är bra. Tror du första? Snyggt. Gå.
together. Continue. Leg Gützen. Bravo. Jetzt geht es dir lang. Yeah.
Bravo. Bravo, blessed. Ah, lite för långt. Snyggt. Jag har bollen. Nej. Thank you.
snyggt. Fick in den bredde, han bredde. Vad ska hon vara svåra matcher? Bara CFC.
Snyggt. Nu då? Sim. Släpp bollen, släpp bollen. Look.